Slut för idag, Hassan. Hallå? Ja? Ja? Plåt? Ja, men för helvete. Ja, förlåt mig, men det kostar ju 4 000 bara att lägga papp på taket. Behövs? Ja, det är klart att det behövs. Tacka fan för det. Jag får sova i regnrock snart. Hela huset håller på att ruttna. Ja. Nej, jag har inte 4 000 ens. Vad kommer det kosta med papp? Ja, även om du slår till hälften så har jag faktiskt inte råd. Fråga om det är billigare med papp. Det är för dyrt. Plåt, ja, men papp. Det är för dyrt också. Men fråga vad det kostar. Ja, jag vet vad det kostar. Det kostar 4 000. Hur så? Ja, ja. Nästa sommar, ja. Jag har väl inte mer pengar då. Men vet du man har det? Ja, ja det kan hända. Jag kanske har en jävla massa pengar. Ja, ja. Ja. Ja, jag har förstått. Ja, jag har bara 3 dagar kvar på semestern. Ja. Ja, vi väntar och ser. Ja. Hej. Det är 37 cm upp till batteribollen som sitter under vagnen. Och så är det 38 cm upp till fångjärnet. Och så är det 39 cm upp till avtappningsproppen på kardanen. Så man kan nog ligga under tåget om man bara vet vilken ställning man ska ligga i. Om man törs. Kom då. Nej, går ni.
Hur i helvete kan man leka med att dö när det finns människor som ber om att få leva? Du bara leker med att dö. Men andra människor kanske inte har någon betydelse för dig. Att ta upp den åt mig. Det är den enda jag har kvar. Nu börjar det blöda igen. Är det här du bor? Nej, jag lånar den. Heter du? Manne. Nej, låt bli det. Du är inte gift, va? Nej. Där är jag. Där är jag också, 1943. Hur många timmar har du suttit här? 11. Ska du inte gå lägga dig då? Nej, jag sitter kvar till det är slut. Hur kan man leka med att dö? Men andra människor har kanske ingen betydelse för dig. Ja, det ser krångligt ut, va? Nej, jag förstår ingenting av det här. Inte någonting. Men det var ett par ingenjörer här och de sa att... Vet du vad de sa? Ett geni sa de faktiskt. Det var när han hade gjort uppfinningen. Han hade gjort det förstås. Visst, en jävligt fin uppfinning när man skickar ritningar till Amerika. Var ska du sitta för det? En sån här båt har seglat en gång. Runt hela världen. Visst, om man slår ett nummer här. Så är den siffra rättare sagt. Då så visas... Titta nu när jag slår på siffrorpilen här. Ja? Ja. I utslaget. Vad betyder det då? Betyder och betyder, ja. Allt det betyder väl något. Kan man ha någon nytta av det här, menar jag? Jag vet, han har förklarat allting för mig, men jag är så jävla dum när det gäller apparater. Det verkar ingen vidare använt, inte? Nej, det var förra sommaren som han höll på med det här. I sommar har han inte... Du har besök. Jag vill bara titta oss lite omkring. Hej. Hej. Ja, jag bara titta in ett tag. Ja, du kanske vill se dem omkring lite grann i huset. Vi kanske har turen att färva det här av henne där. Ja, tur och tur. Det är Harrys mormor. Min frus mamma alltså. Du, jag har ju inte råd att hålla det här. Men, det kan bli jävligt fint här. Min fru Gunnel alltså, hon har bra smak och sådär. Så jag kommer att få tid på oss. Har han gått? Ja. Konstig han är. Den gör ingen människa glad. Valle, kom och lägg dig nu. Vi får inte glömma att de här byxorna till stan.
Hon dog på natten. Hon satt död på bänken utanför verandan när jag kom ut på morgonen. Det var samma dag som åkte tillbaka till stan. När vi kom hit så låg det ett brev från Amerika här hemma från ett amerikanskt företag som visst tyckte att Harrys uppfinning var rätt märkvärd. De skulle skicka en representant till oss. Han skulle prata något om Harrys framtid. Nu kommer han, vad fan är Harry? Häll inte i vattnet än. Jag är inte riktigt klar här. Har du inga filéhallon? Vad är den hette nu igen? Vem? Den mannen som får pengarna. Mannen? Mannen får 20 kronor. The place for Harry's genius to really develop is the United States. There it can develop and mature. And our company is prepared to help you to get to the United States and to help Harry's genius mature and really develop. Vad säger han? Över till. Han säger att Harry är ett geni och att de ska hjälpa honom att ta hand om honom. Ja, yes. Mr. and Mrs. Munter, let me summarize everything we've been talking about. First of all is the question of Harry's education. This will be at a university. His higher education will be completely free, paid for by the company. Vad säger han? Han ska gå i universitet och allting blir gratis. Han får gå fri. And Mr. Munter, for you, of course, we have a good job lined up in our company printing plant. A very fine job in a supervisory capacity. Vad sa ni? Du kommer få ett bra jobb. And then, of course, for the whole family, a house and very, very fine loans arranged by the company at very low interest rates. So much to be told. Nej, det kan man inte. Nej, det är ingenting att prata om. Han sa att vi kommer få ett hus. Ett fint hus. And then the trip over to the United States will be paid by the company for the entire family. Kommer få resan fri. And I would like to say that there's no panic with this. What we suggest is that you come to the United States 3 months, 5 months, try it out, see if you like it. And if you do, then you can say yes. Vad kan du säga? Han säger att vi behöver inte ha någon brådska utan vi kan bestämma oss efter 3-4 månader. Mm. Jag tycker det var så jävla roligt att jag tog extra del på lördag sen säger det till någon. Jo, hon måste säga det. Va? My husband certainly enjoys meeting you, Mr. Barrow. Actually, the pleasure is all mine. As a matter of fact, I have some pictures that you can see of the company, of the place where you live, the university, and so on. Might be nice to look at. Actually, it's easy if I bring the whole thing over. You can see the pictures of well here. There's a picture of Columbia University, where Harry can... study. Here's one of typical suburb outside New York City, one of several. In that sort of suburb. Vad är det? How's that? Oh. Vad är det? Slag till ett hus, eventuellt där vi skulle kunna bo. Mrs. Munter, Harry hasn't forgotten that I'm here. No, he's here in any minute, I think so. Well, in the meantime, thinking of our company, here's one of our locations. Översätt att jag måste gå. He has to go now. Mr. Munter,
It's really been good seeing you here. I've enjoyed it very much. Are you? Hey, Sadie. Yes. Where do you suggest one begins? No. Just a minute. Just a minute. Are you Harry? I'm Mr. Barron. Mr. Barron from the United States. Nice to meet you, finally. It's taken some time. Why don't we go out and have a talk in the car? All right? It's taken some time to catch up with you. Amerikan. Ja, det var en jävla trevlig kille. Jag har hört vad han då talade om. Kom här, Valle. Säg upp det då, din dumma människa. Jag hade besök på lunchen hemma. Jag trodde faktiskt inte att jag... Säg upp det, Valle. Tänk dig för en stund. Börjar faktiskt bli lite gammal i huvudet. Jag jobbar sedan jag var 23 år. Jag trodde faktiskt inte 20 minuter skulle betyda... Kom in till mig när du har bestämt det. Så att inte jag hinner före. Det blir Amerika, gammal. Nej! Ska jag lägga den här? Såg du dem? Vilka dem? Men de kommer istället. Alldeles som om de inte finns. Någonting händer i mig, då kommer han. Men han, de bara låtsas att de vill ha mig. Det är inte sant. Sluta med det där. Var bor du? Jag är förvirrad, va? Men nu är det bättre. Ensam där inne. Ja, visst. Jag bor här. Det här är saker som jag hör.
lägga upp din soffa. Du kan inte sitta här. Sitt hellre bara stå. Nu kommer han. Vadå? Just nu, nu kommer han. Gå upp nu. Gå upp nu, hörde. Kan du se vem det är först? Visa att du är här. Öppna. Hallå, vem är det? Är det någon där? Inte säkert att det var någon som skulle hit. Jo, det är säkert. Nu måste jag sova. Han kommer tillbaka. Du kan stanna tills du somnar. Lägga sig på grammofonen. För det var allt så fint. Du får inte hålla om mig. Om du hade tagit mig, skulle det ha förstört allting. Du skulle ha övertygat mig om att du inte brydde dig om den del som är en person. Och då hade du använt mig som en kvinna. Jag faktiskt inte är det. Utan behöver hjälp för att kunna bli det. Det var den enda jag hade. Min kompis. Vet du hur lång tid det tog? 3 veckor. Han vaknade en morgon och hade lite ont i halsen. Så jag var ju på bio, han och jag. Då satt han bara och svalde. Svalde. Så här. Han satt och kändes trögt. Han svalde. Hela filmen svalde. Ja, det var ingen inbildning. Jag var med när han dog. Jag passar att titta. Bara titta.
Du tänker jobba här? Nej, jag får inte förlägga. Sa han något om varför fel? Han säger inget klart. Men det är bara därför att du vill att det ska vara så oklart allting. Lyssna nu, mannen. Sätt dig här ner. Lyssna verkligen. Det blöder inte näsblod. Lyssna nu. About 100 years ago. 1,000 thanks. Thanks. 10,000 of people. Millions of stars. Ska du åka till Amerika? Nej. Varför inte då? Nej, det är en del annat. En del andra människor. Nej, det spelar ingen roll. Ja. Får jag ta? Ligger du och sover med hatten på? Ja. Får jag sätta den? Ja, visst. Du, det här Yankee Stadium i New York, vet du? Jag läste i tidningen förra veckan. Läste jag om när hockeysäsongen börjar. Då kan man köpa kort som bara hela säsongen. Var är katten? Har du haft i sock? Ja. Jag tycker att du behöver inte komma hit på morgonen. Det går ändå bra. Kom. Såg du ingenting? Nej. Ah. En liten vit fläck. Nej. Längst ner i hörnet. Nej. Kom och titta en gång till. Nej, jag ser ingenting. Det gör så ont. Gråter du? Nej.
Lys med lampan. Det är för jävligt det här. Men det är snart klart. Jag menar Harry. Vill han inte åka till Amerika? Det är bara konstigare och konstigare. Försöker du tala med honom? Försökte du? Nej, sitt still. Ja, vi hinner inte här nu. Man kan inte tala med honom om Amerika. Jag måste ge mig iväg nu, eller? Ja, du kan inte gå ut så här, det syns ju. Vad är det som syns? Blixtlåset. Mitt jävla liv, men jag kommer för sent på jobbet. Ja, ställ dig upp. Och så står det still så går det fortare. Går det fortare om man står still? Vacker du är. Vackert hår du har. Hårdare. Ändå hårdare. Att det hårdare nu så börjar det blöta. Jag känner ingenting. Du har aldrig frågat efter mitt förnamn. Nej, vad heter du? Kristina, Birgitta eller Hård? Den som står efter att vinna sitt liv, han ska mista det. Men den som mister det, han ska rädda det. Jag säger eder, den natten skola två ligga i samma säng. Den ene ska bliva upptagen, den andra ska lämnas kvar. Ska du gå nu? Låtsas du bara sova? Ja, jag vill inte höra mer. Jag vill inte dö. Du tror att du missförstått det här. Det betyder inte att du ska dö. Det betyder bara att du ska försöka glömma dig själv. Förstår du? Nej. Att förlora sitt liv, det är ett försök att vara något mer än sig själv. Förstår du? Nej. Ta mig inte i mig, försvinn! Ful och tjock och billig. Är det din snällhet jag ska leva av? Jag har skrivit brev till dig. Massor med brev under de här sista åren. Du har aldrig fått dem. Ser du aldrig något? Har du inte märkt någonting de här sista dagarna? Nej. Jag anklagar inte för något. Men någon annan hade jag blivit en annan. Förstår du vad det betyder? Men någon annan hade jag blivit en annan. Ingenting. Kan ingenting. Kom inte hit. Ta inte i mig. Var du på sjukhus sedan? Le inte. Svara. Ja. Jag hyrde rum i Enköping. Jag var sekreterare. Han hittade mig. Sen flyttade jag hit. Han hittade mig igen. Jag skulle få en chockar. Men jag trodde det skulle förändra hjärnan. Så att han inte skulle... Han finns inte. Vill du inte att han finns? Jag har fått 35 000 om året. Om det är inte mycket så var jag med. Ja, 65 då kan det vara mycket i alla fall. Så det är kontorskänt. Det är inte vad du tror. Jag får mycket i dollars. Om det är inte så konstigt att det är dollars i Amerika. Min fru var nöjd och kan inte vara så lite. Min fru? Är det plötsligt Gudrun som har blivit min fru? Åh, fy fan. Ja, det är något helt annat i alla fall. Det är viktigt förstår jag. Det är något helt annat än det här jävla skrammelstället. Någonting helt annat än allt samman här hemma. Och det är viktigt.
Första gången sitter jag inte fast. Du förstår. Örebro. Vad heter andas på engelska? Andas. Jag vet inte vad det heter. I can andas. I söndags visade han med tröjan. Han hade varit med en gång i B-landslaget och spelat mot Finland i Helsingborg. Och förlorade visst med 1-0. Det var länge sedan. Han hade sparat matchbollen också. Varför pratar du bara med honom i allt? Det är viktigt att jag bryr mig om honom. Varför då? För att jag känner honom. Tråkig han förstås. Men ger man upp honom, jag menar skiter man i mannen, som man i alla fall känner. Ska man då kunna bry sig om indier eller de i Burma? Sluta eller? Tala om honom med. Jag mår illa när jag åker buss. Ja, sen dribblar vi lite. Han börjar blöda näsblod igen. Men han var gladare på något sätt i alla fall. Kan du inte hålla med honom? Kanske går det att göra något för mig. Jag satt där och vi pratade in 3-4 timmar. Tycker du om mig? Mm. Måste vi åka ut dit varje gång? Ja, jag tycker det är fint här ute. Det här är skönt också, va? Och det här är skönt. Du har mig bara för att ligga med, va? Ja. Tänk om jag älskar henne. Fan, inte jag på allt. Hör, din rektor är här. Vi väntar på det här ute. Hör du mig? Jag sa att din rektor är här. Kom ut nu. Det är inte jag som har bjudit hit, du vet. Jag har inte träffat honom. Har du blivit galen, Harry? Skruva ner din jävla bärs och kom ut nu. Lyssnar du? Ja. Nå? Tänkte för Valle. Han slutar skolan för Amerika, nu vill han inte åka. Han säger att man ska förlora sitt liv och andra otäcka saker. Och hur gör han det då? Och genom att ta en gammal kärring på hennes pengar. Och ge till en alkoholist. Han är inte alkoholist. Vad är han då? Rädd och ensam. Ja, vem är inte rädd? Harry, kom ut nu. Harry! Harry, kom ut! What's the matter? Ligger inte. Jo, med ryggen. Med allt för ont. Fy fan ont, ja. Vi måste ringa efter en taxi. Vi måste ringa efter en taxi. Ja, jag har min bil här nere så jag kan ju skjutsa den här till sjukhuset. Ja, tack. Jag måste se till det. Ja. Åh, fy fan. Jag kan inte det tyst. Om ni vill så tar vi en pojke imorgon. Ja, ja. Ja, jag har haft det fel. Ingenting att leka med. Nej, jag leker väl inte, för fan. Han har skott där borta.
Jag kanske inte hade så mycket att prata om egentligen. Har du bestämt dig riktigt säkert nu? Ja. Tjugo är allt jag har. Känner du ingen annan än mig? Sover du? Jag drömde om oss två. Du dog först. Hallå? Var är mamma? Jag vet inte. Var med ryggen? Ja, det ordnar sig. När ska hon komma hem? När gick hon? Jag vet inte. Jag var inte hemma. Sa mamma någonting om när hon skulle komma hem? Nej, jag var ju borta när hon gick. Ja, jag trodde hon sa någonting i morse innan hon gick. Nej. Lämnar hon ingen lapp eller sådär? Nej, jag tror inte. Och du hem då? Vid fem sen. Finns det mat i huset? Nej, hon trodde inte att du skulle komma hem från imorgon. Men du då, äter inte du? Jo, jag äter det. Hon borta igår också? Nej. Jag ser att jag inte tycker. De klämde på mig och så fick jag spruta och så klämde de på mig igen. Det måste nog opereras. Det blir inte bättre utav det. Det gör lite ont, det bara därför. Ska jag hämta ett glas? Nej, det går bra så här. Jag tror hon är på bio. Vad är klockan? Halv tio. Jag tror jag går ut då. Hon är inte ute och promenerar i alla fall. Det är de jävla tabletterna och sprutorna. Jag tror jag blir bättre när vi är i bussen. Det är bättre om vi stannar. Kom inte med bussen. Nej. Du tog taxi, va? Ja. Hur gick det med ryggen då? Har du varit?
Tala om vad det har varit. Kan du förlåta mig då? Jag kan inte förklara. Du brukar förstå såna här saker bättre än vad jag gör. Yxet sprack. Fan, jag grinar snart. Jag förlåter mig. Förlåt. Du, jag åker till Amerika. Gör du? Trodde du var han, va? Jo. Finns han eller finns han inte? Han finns. Säg vem det är, då. Du ska ju resa i alla fall. Flyger du? Vad vill han dig? Come away, you human child. To the waters and the wild. With a fairy hand in hand. For the world is more full of crying than you can understand. Skor. Och dyra. Vad glada ni har gjort. Ja, det är vi. Det finns ingen spår i kylskåp och jag har stängt av. Hi, Mr. Mutter. Hello. How was it this morning? Vad fan ska man ner i Köpenhamn och göra när man ska till Amerika? Afgang Scanning Airways, rute 427 til Panama de Mallorca med de forenede rejsebyråer. Systemet er fortsat.
2025 to Paris for the B18 Rengis Grand Prix. Final call airports flight 795 for Paris, exit B18, all aboard please. Then you have Air France for the South African cars at destination of Dubai, subject number 80 suite. Embarquement immédiat. Présent humain d'Elixir pour les Erasmusen. Hallå, nu alla passagerare med SAS rute 955 till Lissabon och Sydamerika. Det var alla passagerare med SAS rute 955 till Lissabon och Sydamerika. Har du inte sett hans? Du måste leta efter honom. 10 minuter, det är väl inte det. Hallå, hallå. Här har vi Monter. Bils omgående hänvänder sig vid utgång B. Sista utgång Pan American rute 045 till New York, utgång B25, Rengis Grand Prix. Final call Pan American flight 045 for New York, exit B25. All aboard, please. Hallå, hallå, person utmed i landet. Här har vi Munda. Här har vi Munda. Anbildes omedelbart befinner sig vid utgång B25. Attention, please, Mr. Harry Munda. Is kindly requested to call exit B25. Appel personnel, monsieur Harry Mondo, et priez de se présenter au sortie B25 immédiat, s'il vous plaît. The plane has already left. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag åker hem nu. We'd like to take this opportunity to thank you for flying with Pan American. We've enjoyed serving you on this short portion of your trip and hope to see you again on another of Pan Am Clippers. Jaha. Då kommer doktorn imorgon bitti. Ja, tack.
sömntablett. Bäst du tar en tablett också. Jag trodde inte att du fanns. För att du vill veta så skiter jag i om du slår mig. Hemifrån då, för helvete!
Hallå? Thank you.
Kan du inte ligga? Ska vi hjälpa dig undan då? Ja, gör det. Ensam klarar det. Det var en jävla fest, va? Ja, det var en jävla fest. Ja, tack ska ni ha då. Mandy! Mandy!